om du skulle finne piller och säga, Pidele, vi kan ge dig den pillen. Och så glömmer du allt det förfärliga du har gått igenom på grund av HIV. Jag hade sagt nej tack. There is no expression for what I have gained. Just knowing that I have HIV. Jag heter Fidelia Ige. Och jag har levt med HIV i över 16 år nu. Jag husker första gången jag fick veta att jag hade HIV. Det var bank på dörren min. Eller ringa klocka då. Och när jag öppnade dörren så sa jag att det var läge som var utanför dörren min. Samma med min flyktingkonsulant. Och det är ju naturligt att man får chock. Läge plejer ju inte att komma hem till folk. Du plejer att gå till kontoret till läge. Så jag började tänka vad är det som har skett. Och så sa han till mig, gratulera, du är gravid. Men beklaga, du har också testat positiv för HIV-virus. Jag hade ingen reaktion i det hela. Jag reagerade inte och så lutade läge på om jag visste att jag hade HIV. Och då sa jag, nej, för egentligen kroppen min vet inte vad jag ska reagera på. Även om jag hade misstänkt att jag var gravid. Jag var inte 100% säker att jag var gravid. Så jag visste inte om jag skulle reagera med glädje för att jag är gravid. Eller bara trist för att jag har fått sån dödsattest, death certificate. Det var det jag följde där. Så jag visste inte vad jag skulle reagera på akkurat där. Jag vet att jag har fått information om medicin, det ska gå bra med mig, det ska gå bra med barn, men det går in den ena och ut den andra. Jag trodde inte. Och så tänkte jag, läggande i Afrika, de plejer aldrig att säga det som var sant, så de provar bara kanske. Jag tröstade på en månad, du kommer inte till att dö, men likväl du kommer till att dö. Så jag trodde inte det. Jag trodde inte på det läget sa till mig. Där läget gick. Då skedde något som jag tänkte inte över egentligen. Det var nog obevisst att jag gick till min nabo. Två afrikanska damer som vi kom samma dag från Afrika. Jag sa till dem, läget var hos mig. Han sa att jag är gravid och jag alltså har HIV. Och så säger de till mig, nej. Och så säger jag, ja det var det läget sa till mig. Ja men de sa till mig, Fidele, men du vet, när man har HIV, man snackar ju inte om HIV. När jag ser tillbaka till det, tror jag det har något med också den uppdragelsen jag har haft eller den upplevelse jag hade som ungdom i ett krigsland. Du må lära kanske att vara den som ska angripa eller du lär dig att försvara dig själv. Så obevisst trodde jag att jag gjorde det där för att beskytta mig själv. Det är bättre att jag går och fortäller dem akkurat nu så får de veta det där. Än att vänta till senare och de börjar komma. Jag har misstänkt efterpå, har hon HIV och sånt. Så jag valde obevisst att vara öppen om min HIV-status. Men jag tror, jag sitter i mig själv att själv min visste att jag hade inte klart och bara den bilden där av att vara rätt att folk kommer till att finna ut att jag har HIV. Och då sa jag till mig själv att jag ska fraskriva mig ansvar för att bara bilden av andras reaktion. Det är inte mitt ansvar. Du får veta att din Fidel har HIV. Du får ta det som du vill. Om du har rätt, varsågod gå din väg, jag går min väg. Det tar ingenting från mig och det tar ingenting från dig. Men jag tror jag var helt klar, mentalt klar för konsekvenser. Om det skulle vara negativ eller positiv. Det ska positiv ja, tar jag gärna. Negativ, men jag ska bara lägga väggen där. Det ska inte komma så nära till att det ska påverka mig. Så på den måten där att jag har levt öppen om min HIV-status har varit en det har gett mig mer. Det har gett mig styrka till att gå vidare. Det har gett mig... Ja, den jag är idag, jag tror på grund av HIV. Jag var lite annorlunda för jag fick veta att jag hade HIV. Jag har ju glömt att säga att dottern min blev född. Hon är frisk. Hon är nog 16 år, går på vidaregående skola. Jag fick en dotter till som är nog 14 år. Och bägge två är friska.